ju så att många äldre med olika behov vårdas hemma. Och då är det naturligt att den anhörige också blir delaktig på ett eller annat sätt. Ibland har anhöriga en svår situation. Det är svårt att förhålla sig till någon som har blivit förändrad, som har fått nya behov som man kanske inte riktigt förstår sig på eller kan tillgodose eller möta. Man får inte glömma bort att den anhörige har sina egna behov, sin egen ingång i vårdprocessen, om vi ska kalla det så. Vi har lätt för att ta över som vårdpersonal och säga hur det ska vara. Men här måste man vara väldigt försiktig. Så att man inte spelar bort någon av dem som är involverade. En del anhöriga vill väldigt gärna vara med. Andra anhöriga vill inte, kan inte, av olika skäl som vi inte känner till. Man kan ha haft en relation som har varit svår redan innan och som blir ännu svårare nu. Den anhörige har ändå känt den här personen i många, många år och vet vad som är tillämpligt och vad som har varit viktigt för den som nu behöver vård. Och den som behöver vård kommer ju i en situation där kanske någon annan ska komma väldigt, väldigt nära innanför komfortzonen så att säga. Och det kräver takt, finess, mod och kunskap av den som vårdar. Jag tycker det är väldigt bra att man tar reda på eller får reda på vad den som behöver vård har varit för person innan han eller hon blev sjuk och behövde hjälp. Vi brukar prata om att alla har rätt till lika vård. Men är det så bra att ge lika vård till alla? Alla är ju inte lika. Och vi blir mer och mer olika ju äldre vi blir. Och man har många olika erfarenheter med sig från livet. Och det här måste vi kunna känna av, närma oss, kanske fråga om och så vidare. Men inte behandla alla likadant precis hela tiden. Det här handlar inte om människovärde. Alla är värda lika mycket. Men vi har olika behov som olika människor. Olika intressen. Alla vill inte ta del av kanske vad som erbjuds. Kanske inte passar mig. Vad jag har upplevt är viktigt för anhöriga, det är att bli informerade. Att få veta vem är det som är ansvarig för vården för min anhörige som behöver vård. Vem ska jag vända mig till om jag har några frågor, om jag kanske inte är så nöjd med någonting eller har missuppfattat som det kan vara. Då är det viktigt att information finns och det finns nedskrivet på papper, aktuell information. Vem ska jag ringa till för att få reda på detta? Det viktiga är också att alla listor är uppdaterade. Till exempel läkemedelslistor som har en tendens att ramla mellan stolar och till sist vet ingen vad som gäller. Vi har ju också börjat införa checklistor av olika slag för man ska kunna signera och visa att saker och ting är gjorda som de ska. Det är viktigt också att det finns kontaktuppgifter. Alltså det ska ju finnas, tycker jag, en kontaktperson som är den som är närmast anhörig. Den närmaste som hjälper till i vården. Den som är kontaktperson är inte alltid den som har bäst utbildning. Men ska ändå vara den som håller ihop och kan hjälpa till. Sen ska den kontaktpersonen ha bakom sig ansvariga personer som hjälper dem i arbetet. Som de kan vända sig till och som kan förmedlas tillbaka till den som är i behov av vård och den anhörige. Jag tycker också att det ska finnas vårdplan. Och det införs ju mer och mer vårdplaner av olika slag. De ska följas upp förstås. Så man ser att det blir som man har tänkt och som man har lovat. Och vad som också är viktigt tycker jag är att man har en berättelse eller en redogörelse för vem har den här personen varit tidigare i livet.
Vad har man jobbat med? Vad har man tyckt om? Vad har man ägnat sig åt? För det försvinner ju inte bara för att man är i behov av vård av något slag. Ibland behöver man vård av kroppsliga skäl, ibland av psykiska skäl. Men det som har varit innan finns ju med alltid. Och där är den anhörige väldigt viktig för att kunna förmedla detta till de som vårdar. Sen är det så att man kan förändras även upp i åldern. Och man kan få nya intressen, tycker om nya saker. Och det får man också lov att göra. Men det är en väldig vinst om man kan få hjälp av anhöriga för att ta reda på vem personen är.